Det är slutet av oktober och koncernledningsgruppen har precis haft sitt månadsmöte. Vi ska strax få träffa kommundirektör Per Eriksson och HR-direktör Annika Tjärnström som kommer att berätta mer om vilka aktuella frågor som är på gång. Ja, vad säger du, Annika? Vi har haft tema samverkan. Vi har ett nytt samverkansavtal och vi har pratat om vikten av samverkan på alla våra olika nivåer. Det handlar allt ifrån den enskilda arbetsplatsträffen på enhetsnivå till den övergripande centrala samverkan. Vi har pratat roller för chefen, vi har pratat rollen för medarbetare och hur vi ska få det att fungera på bästa sätt tillsammans med de fackliga organisationerna. Jag blir också imponerad, Annika. Avtalet är skrivet med 19 fackliga organisationer. Det glömmer man bort ibland att det är så många som vi har att samarbeta med i en kommun. Och jag tänker också att det här är väldigt viktigt. Det är inte, vi samarbetar inte för att lagstiftningen säger eller för att vi borde vara, utan vi vill det här. Därför att jag brukar säga att det som är våra medarbetare är liksom också fackliga organisationens medlemmar. Så att det är viktigt att vi drar åt samma håll. Och samtidigt som vi också förstår att vi är olika parter och kan i vissa frågor ha olika intressen. Men samverkansavtalet är viktigt och nu blir det ju en utbildningssatsning. Ja, det blir en utbildningssatsning för alla våra medarbetare. Och det här var första steget för våra förvaltningschefer där. För de kommer vara med och hålla den här utbildningen. Och syftet med det är att, precis som du var inne på Per, att vi har inte råd att tappa bort några klokskaper i vår organisation. Och samverkansavtalet ger oss möjlighet att ta tillvara dem på ett systematiskt sätt. På APT till exempel. Så jag tror att det här kommer bli jättebra. Och när kommer den här utbildningen att bli? Kommunledningsgruppens representanter kommer att få utbildning nu i slutet på den här månaden och sen ända fram till december. Så början på nästa år kommer det ut på varje respektive enhet. Hade ni några mer frågor att prata om idag? Vi välkomnade två stycken nya vd:ar för två av våra kommunala bolag. Det ena var Marika Johansson som är ny för kommunfastigheter. Och kommer nu ifrån Norrköping och också jobbat i Uppsala med en bred erfarenhet. Så det ska bli roligt att jobba med henne. Hon kliver in på ett bra sätt i ett viktigt läge också för Eskilstuna med mycket behov av bostadsbyggande. Och sen är det David Hoffman som är ny vd för vår logistiksatsning. Det som heter Eskilstuna logistik och etablering. Och David kommer från Göteborg men är hemflyttad Eskilstuna-bo, vilket jag tycker lite extra kul att han kommer tillbaka. Vi pratade lite om läget också, både läget i världen men hur det påverkar oss just nu. Det är oroligt. Vi pratade också om läget i Eskilstuna. Vi har haft oro i några av våra bostadsområden. Vi har haft dödsskjutning och gängkriminalitet som naturligtvis påverkar oss i kommunen och också påverkar Eskilstuna-borna. Men vi har också pekat på allt det positiva som sker. Så det är väl liksom att hitta balansgången mellan det här. Både goda krafterna och också att vi har att jobba med det här. Vi har diskuterat det som heter kompletterande årsplan. En kommun fattar ju beslut om sitt nästa år. Det gör den i juni året innan. Så den har fattat för 2017. Men sen på hösten så kompletterar man om det har dykt upp nya frågor. Så ägnar vi oss åt det bland annat. Och sen har vi pratat om Torshälla, 700 år, lite förberedelser inför det. Vet du förresten, Annika, när fyller Torshälla 700 år? Vet du det? 24 februari. Ja, men titta, du är bra påläst. Så då blir själva dagen, men det kommer också bli naturligtvis aktiviteter under hela året. Bland annat en jubileumsvecka som kommer att ligga sista veckan i juli, om jag minns det hela rätt. Och sen hade vi besök av en av våra medarbetare också, Annika Eldin, som jobbar med det vi kallar 150-jobben. Det vill säga personer som har en funktionsnedsättning som vi erbjuder en fast anställning i kommunen. Det är ganska unikt i Sverige. Hon är en av dem som jobbar konkret i det här stödet. Och här, Annika, fick vi väl upp bilden att vi håller på och klarar av de politiska målen vi har, att vi ska klara 150 stycken under 2016 och 2017. Ja. Så det är väl ungefär så, Lena, vi har ägnat eftermiddagen. Var det något mer vi pratade om? Nej, det var en bra sammanfattning av det vi har pratat om. En sak som står med Annika när man träffas så är det ju att det här, vilka duktiga och bra kompisar vi har. Mm. Och man håller på i vardagen med massa olika saker. Men det är viktigt att vi kommer samman här. Mm. Och tänker hela Eskilstuna och allt vi gör för någonting. Så att det är viktiga möten. Verkligen. Och bra diskussioner. Och alla har olika input utifrån sin utblick.
som gör att vi kan driva koncernen vidare på ett ännu bättre sätt. Mm. Kommande möten, det är november och december kvar. Vad ligger på agendan då? Ja, vi pratade lite om det. Vad är det för frågor? Och vi kommer att prata om kompetensförsörjning. Därför att det är en viktig fråga nu. Hur hittar vi bra och välutbildade medarbetare? Vi söker ju många i kommuner. Och det är inte alltid Annika som vi hittar. Trots att vi har hög arbetslöshet i Eskilstuna. Så är det en utmaning vi har. Så överlag kommer den här frågan om också hur vi skapar fler jobb. Vi pratar också om kanske fastighets- och boendefrågor kommer att komma upp. Och så är vi tillbaka lite till den här svåra frågan, men inte desto mindre viktiga, om social hållbarhet. Mm. Hur får man hela Eskilstuna att utvecklas? Mm. Vi kommer också prata om medarbetarenkäten, resultatet på den utifrån en övergripande analys. Vi kommer prata om ett högre chefsutvecklingsprogram som kommer komma framöver i samarbete med Mälardalens högskola och de andra parterna inom samhällskontraktet. Vi har många frågor på agendan. Spännande. Vi har nästan längtat efter det nästa möte. Ja, men det går snabbt dit. Och vi kommer fortsätta att följa jobbet i koncernledningsgruppen på det här sättet. Mm. Med en film och en kort information på internportalen. Mm. Härligt. Tack för idag. Tack. Tack.